Jo, men nu är det så här. Vi kommer följa den gamla häxleden ut till häxsjön. Och jag tänkte ha... Häxsjön? Ja, vi ser helt klart vad det var liksom vi snackade om direkt. Det märkte man. This is creeping me out, man. Vad hoppas du att finna ute i häxornas sjö? Förhoppningsvis ingenting. Jag säger bara att det här är en jävligt dålig idé. Jag är jävligt glad att man sitter här. Efter det som hände vid sjön. Vad gör vi här ute? Nu är det uppe i häxornas sjö. Låt det vara. Sluta! Okay.